Dag 291. I Luhansk-regionen genomförde ryssarna en rad motattacker. Det sägs att ryssarna utnyttjat reserven av nyligen mobiliserade män, ökat koncentrationen av trupper vid fronten och kastat in dem i en attack. Som ett resultat överraskades ukrainarna och fick ta ett steg tillbaka, vilket kostade dem 4 kilometer. Momentumet varade dock inte länge. Förra gången kom ukrainarna mycket nära ryska städer längs försvarslinjen Svatove-Kremina, och genom att utnyttja de lokala höjderna och skogarna anföll ukrainarna Chervonopopivka och etablerade antingen partiell eller full kontroll över bosättningen. Därefter utvecklade ukrainarna sin offensiv ytterligare, inledde ett antal spaningsattacker mot Sytlivka och började även expandera norrut. Deras huvudsakliga mål var att undergräva ryska positioner i Prushanka och etablera total eldkontroll över byn Holikove. Tyvärr gick inte allt så smidigt som förväntat, eftersom ryssarna under de senaste dagarna börjat pressa ukrainarna från sina nyinrättade positioner. Ryssarnas första motattacker riktades mot Chervonopopivka, och på grund av det faktum att ukrainarna framgångsrikt slog tillbaka dem bestämde de sig för att använda en del av sina styrkor för att storma Prushanka. Det var dock ett stort misstag. Det brittiska försvarsministeriet rapporterade att delar av Rysslands första stridsvagnsarmé var utplacerad någonstans nära Svatove. Och även om denna första stridsvagnsarmé använde mycket mobiliserad personal för att fylla på efter de förluster de led i september, ökade koncentrationen av ryska styrkor vid frontlinjen. För flera dagar sedan använde troligen ryssarna ytterligare styrkor och genomförde ett mycket större motattack mot Chervonopopivka. Ukrainska styrkor var inte redo för ett sådant inflöde och tvingades ta ett steg tillbaka. I ett försök att förhindra ytterligare försämring av deras taktiska fördelar backade den ukrainska gruppen i Prushanka tillbaka och förstärkte Chervonopopivka-gruppen. Icke desto mindre, vid den tidpunkten hade ukrainarna enligt vissa källor redan förlorat 4 km av området. Lyckligtvis lyckades de behålla kontrollen över det höga området och hindra ryssarna från att avancera längre. Under tiden, medan ukrainarna blev helt upptagna av att rädda sina taktiska fördelar i den centrala delen av regionen, beslutade ryssarna i Prushanka att utnyttja minskningen av trycket på deras positioner och ta Makivka. De avancerade längs linjen men misslyckades med att bryta igenom de ukrainska positionerna 2 kilometer från bosättningen, så attacken misslyckades och de återvände. Trots det ökade ryssarna fortfarande kontrollen över regionen och försökte attackera Makivka från flera håll. Efter att ha stått emot en våg av ryska anfall kom ukrainarna att återta den förlorade marken. Som väntat hade de mest framgång i riktning mot Chervonopopivka. Eftersom ukrainarna behöll höglandet lyckades de pressa sig mot skogarna. Och eftersom ryssarna inte hann etablera sina positioner där, trängdes det ut ur denna region än en gång. Bristen på förberedelser och lokalkännedom hos den nyligen mobiliserade personalen hjälpte också mycket, eftersom de ukrainska grupperna som är verksamma i denna region för det första är professionella och för det andra har lärt sig grunden utan till. Så det är mycket lätt för dem att hitta och utnyttja lokala taktiska fördelar. Situationen kring Makivka visade sig vara utmanande. Här anfaller ryssarna från höglandet, vilket gör att ukrainarna har svårt att slå tillbaka dessa attacker. Än mindre att trycka tillbaka ryssarna. Ändå är läget inte lika illa som tidigare, eftersom både ukrainska och ryska källor rapporterade att striderna är någonstans mellan Makivka och Prushanka, inte i Makivka. Detta kan förklaras av två faktorer. För hög koncentration av okvalificerade styrkor från ryssarna och för det andra det faktum att ukrainarna flyttade in ytterligare artilleribrigad i denna region. Sammantaget verkade ukrainarna misslyckas med att dra nytta av det faktum att ryssarna skulle använda sin nyligen mobiliserade personal för att genomföra en rad motattacker i denna region och förlorade flera dagars framsteg. The Institute for the Study of War uppskattar att ryssarna kommer att engagera sin nymobiliserade personal i flera strider, så antalet attacker bör öka i denna region. Men idag rapporterade den ukrainska generalstaben att strider redan äger rum i Chervonopopivka och Sytlivka, vilket betyder att ukrainarna har återtagit det mesta av den förlorade marken. Nu borde de vara mer försiktiga och redo för sådana attacker i framtiden.